Shadows dance where time won't soar. Hallå där. Välkommen till kanalen. Ja, fan. Nu har ju snöstormen Anna kommit. Och det har kommit en hel del snö. Det är svårt att säga mycket det, men det är bra mycket. Och vad gör man då? Det är väl det perfekta läget att prova Jarmo, eller Jarvo. Det är det här jag väntar på i flera dagar. Eller flera månader nästan. Så nu 1 januari då small det till. Då kom det snön och rejält snöstorm. Men ja, han står ju här. Han har ju faktiskt fått vara ute en sväng på morgonen här. I morse fick han gå en runda, för det hade ju kommit rätt som är bra med snö då också. Så här står han i blåsvinden och laddar batteriet. Det är en laddningsplatta på honom, så att han behöver inte komma i kontakt med kontakter. Det kommer ju ett paket där. Alltså jag har en liten unboxing på själva snöslungan. Själva modulen, gräsklippan, det finns det också filmer på. Det kan jag köra i beskrivningen, så finns det film på den. Det är ruggigt väder. Jag vet inte hur bra det syns i kameran. Men vi gör så här. Den går ju naturligtvis att köra med automatik. Han känner till och med av när det börjar på snöa. Så att han har skickat notiser till mig hela morgonen, hela dagen. Att nu vill jag ut och jobba. Kör igång för rackaren. Så att han har väntat. Men under tiden ni kollar på unboxingen så låter jag den här Jarvo börja på lite grann med att slunga snö. Snö på vägen. Börja nu. Och nu är det att han har han tar det om när... Han ser när det är folk i vägen och sådär. Så att han säger till att man är för nära. Men kolla på unboxing-videon så får ni se mer av den här sen. Det man kan se här då, det är man får med lite verktyg. Bits och grejer. Skruvmättar. Ja, man får ju med allting. Det är väldigt bra ordnat så från Jarbo. Här har vi så man kan göra rent slungan. Sen sparar vi Quick Start Guide. Det brukar också vara ganska bra. Rejäla böcker. Det är utkastet då. Det är någon kilo. Kan man ju lugnt påstå. Kamerorna. Sen har vi en liten stötdämpare där. Det är väl avkänning där så han inte kör in i någonting. Känns ändå jävligt rejäl. Här har vi någonting. Det är väldigt välpaketerat allting. Men här är banden som ska bytas ut på själva enheten. Ja. Dubbat. Så, det var alles som var med. Mer var inte med någon
har inte med dem mer. Och då är det ju till att börja på byta ut den här rackaren. Och det här är ju inga större konstigheter. Man lyfter upp den där. Ta bort strömkabeln. Bajonett. Hon kom fram till mig på dansen. Hon låg och sa, ska vi ta en chans? Jag kände hur pulsen rusade när hon sa, vi tar en slowdans. För när lamporna slocknar i natten och musiken går i trans, så vill jag känna rytmen i kroppen. Ge mig lite mer än bara dans, ja. Vi kan låtsas vi är på scenen och publiken är någon annans chans. Men här och nu i våra händer finns det mer än bara dans. Hon viskade mjukt i mitt öra, du dansar som om du vet precis hur man får mig att tappa fotfästet och allt blir plötsligt paradis. För när lamporna slocknar i natten och musiken går i trans. Då är det bara de här kvar att klippa bort. Klar. Jag tog det allt som allt 45 minuter kanske. Har vi fått information här att den är ändrad till snöslungeläge. Kan man köra upp och ner. Och upp. Kan man styra vart man ska skicka snön. Sen har vi det roligaste då. Och se om det här funkar. Och nu kan man ju ställa den så att han kör olika scenarion. Han kan ju köra cirklar och allting sånt. Jag har försökt att ställa till den så att den ska bli ganska bra. Men som ni ser så är han ju... Ja, jag är faktiskt impad utav honom. Sen är det att han ställer in fart och allting sånt efter hur mycket snö han har. Oj. Där vart det fel. Jag kan se om vi hittar igen den. Jo, det var det jag skulle säga. Den ställer ju in fart och hela den biten. Beroende på hur mycket snö han har. Och nu om vi ser, det är lite svårt att se här kanske. Men nu är han ju nästan helt borta. Jarmo, här är ju jättemycket snö. Jag ska se här. Jag ska gå emot den. Det är faktiskt riktigt bra med snö som man har skickat undan här. Sen kan man ju ställa hur djupt han ska ta också. Det är ju... Titta här. Här är det
Det är jättemycket. Otroligt bra. Sen har ju plogbilen varit här. Jag hör ju gruset. Och sen det är inte många dagar sedan vi hade helt inte hade någon snö. Och så är det ju is under också naturligtvis. Att han har ju som inte de bästa anlagerna, eller vad man ska säga. Och sen detekterar han ju människor då på 5 meters avstånd. Det har jag stängt av nu. Vi ska se hur han klarar det här. Man var bara tvungen att kolla, man har ju bara sett dem där på internet. Ja, nej, jag håller på att testa han för internet, men jag har en grop där precis, så nu kör han ju fast i den. Men han tog för jävla bra spår här uppe över. Ja. Så jag får hjälpa han lite grann. Nej. Han kom iväg. Är du ute och kontrollerar vägar? Ja. Det... Det är roligt med sådana här leksaker. Ja, så är det. Ja, men som sagt var, han gör jävla bättre jobb än vad jag trodde. Ja. Faktiskt, jag har ju grusväg och sånt, så att det är lite kuperat också. Så att på en sån här... Sitta inne vid köksbordet sen och skotta. Ja, exakt. Ja. Jag håller på att spela in, jag har ju en YouTube-kanal, så att det är därför som jag gör det. Ja, där hade du en drönare med. Ja, exakt. Men jag vet inte, han mår ju inte så bra i det här, men han sköter sig rätt så bra ändå. Ja, det är roligt med leksaker. Ja, ja, du får kämpa på. Ja, jag gör det. Nej. Detsamma, hej då. Ja, från ingenstans där så lyckas han ju faktiskt att ta sig loss från den här. Jag har ju en liten grop här. Så det är inte alls bra. Eller alls bra. Det är så det ser ut oftast. Men ni såg ju, han kom ju loss. Jag var nästan tänkt att hjälpa han. Hjälpa han med den där, men jag behövde inte. Och som sagt var den här kanten. Jag ser ju här. Min fot mot den där. Det klarar jag av hur lätt som helst. Som ni såg. Så visst är man imponerad. Sen har jag en väg här också som jag ska köra. Där kommer vi och köra ikväll. Det är till våran kompost som är där i Slyn. Då kommer vi att köra då blir det blir ett riktigt test. Som ni hör så får ni med sig några stenar och sånt ibland. Det är blandat med sten och grus och sånt. Och sen går det ju att köra så att han kör 2 gånger samma område. Och då kan man ju ta om det är jäkligt mycket snö så behöver man inte ta allting precis. Utan då tar man ju bara det som man behöver. Men som ni ser nu, det här är ganska imponerande. Och sen kamerorna, de isar ju, det är ju värme i dem så att han ser ju hela tiden. Ja, imponerar inte det här, då vet jag inte. Ja.
Han springer bara iväg. Det är lite stök att sköta kameran och samtidigt drönaren. Och sen själva tornet är ju naturligtvis, vi ser att det rör sig åt den vinkel man vill ha. Man kan ju välja vart han ska spruta snön någonstans. Smart. Sen kan man ju även välja vinkel, så att vill man inte skjuta den allt för långt så kan man ju även vrida ner toppen på Jarmo så att han inte sprutar allt för långt. Men ja, stormen Anna, det är ingenting för Jarmo, det är inte. Inga problem alltså. Det klarar han galant. Så kul. Jättekul. Och som sagt var, han sköter ju det här med automatik. Så att jag behöver inte stå här egentligen och frysa som en jävla tok. Då är det nästan bättre att ha haft en snöslunga som man har dragit själv. Men ja, nej, imponerande som sagt. Och nu är det att nu kommer det väl komma lite snö, så att är det någonting som ni vill, som ni har frågor om eller sådär, som ni vill se hur han fungerar på, så hör av er. Skriv i eller ja, under beskrivningen. Eller skriv en kommentar menar jag. Så får man veta. Frågar man inte så vet man inte. Och som sagt var, han sköter ju det här med automatik. Sen har jag gjort det så att han går inte ändå ut på vägen, så att man behöver inte vara rädd att han ska bli påkörd av någon bil om inte den bara kör rakt emot honom. För han går inte så långt ut, alltså han håller sig på våran väg. Och skulle det vara att han kör fast och försöker lyfta snöslungan, prova, lyfta snöslungan, prova, och sen när han kommer iväg då börjar han på sänker igen då. Så att det funkar jättebra faktiskt. Det som inte är så roligt att höra, det är allt grus som far genom slungan. Det är ju mindre bra, men vad gör man inte? Man måste ju testa. Och sen, ja, nu blåser det och driver ganska bra här, så att, eller det har kanske inte börjat driva riktigt än, men det är klart att det kommer driva igen det här innan kvällen. Då får jag gå ut en gång till, så det är inga som helst problem. Och inte det är ganska skönt det? Ja, och slippa gå ut och köra snöslunga. Det tycker i alla fall jag. Och sen kan man ju ställa överlappningen, hur mycket man vill att han ska överlappa. Kan man ju ställa, man kan ju ställa allting. Så att den är väldigt justerbar.
grus. Körde han fast där, men då lyfter han lite grann och så kommer han loss. Och då är det en liten knul där som man hade lite problem att ta sig upp i. Jag vet inte om ni ser drönaren där uppe. Nej, han får kämpa ganska bra den också. Så att han står på snisken. Och här ska ni få se anledningen varför jag inte kör han här. Det är fullt med grus i snön här. Eller ja, det är grus under. Men jag provade han här på förmiddagen så han fick gå här. Han klarade ju av det, men det lät inget roligt i slungan. Så att jag kör den här vägen. Det är bra att ha den här uppe så att säga. Så det är skönt. Får jag kanske ta traktorn och göra så det blir en liten yta, så är det som inga problem för Jarbo sen. Ja, nej, men jag tycker att han får kämpa på här lite grann. Så går vi ut och tittar resultat sen. Får vi se så att det inte driver igen. Men som sagt var, det är lite lutning och det är lite... Ja, det är lite stök. Så att det är inte så lätt. Och som sagt var, ni ser på kamerorna här som man är utrustad med. Att de smälter ju runt omkring det. Det blir varmt och gött runt om på kamerorna. Även de på slungan ska ju vara tinade. I alla fall. Det är värsta. Ja. Jag tror jag går in och värmer mig. Så får Jarmo hålla på här. Så att vi tas ut med bilarna. För jag fryser om fingrarna. Otrolig maskin. Men som sagt var, vi ska göra en liten test här sen ikväll när det i mörkret kanske. Ska vi se hur han klarar av att göra upp stigen till komposten. Ja, jag lovar ju resultat förra gången, men det var inte att jag gick ut och filmade. Men nu har det snöat lite till, så kan vi se hur det ser ut när han far fram. Det är inte så jättemycket snö, men här var det i alla fall en driva. Jag vet inte, det är ganska mycket snö. Inga problem. Men nu ska vi göra ett riktigt test med honom. Vi ska köra upp man kan göra trottoarer. Jag tänkte vi skulle köra en sån till komposten som vi pratade om förut. Det kör vi idag när det är ljust. Riktigt nöjd med Jarmo. Det blir snö här oftast när man kör. Finns det ju en liten sån här man kan använda för att ta bort grejer. Sen är det att automatiskt så finns det en inställning som gör att han snurrar det här när han står och laddar. Så att det blir inte att han kör aldrig
Det fryser aldrig fast. Så det är jäkligt smart. Men nu gå till min gård. Ska vi se här då. Ja, start. Komposten har jag en som heter här. Så vi kör väl den då. Börja nu. Oj. Ja. Och han anpassar ju farten efter snömängden och sådär. Ja. Sen ser ni det att han körde fast där. Då går han, gör han ett nytt försök och lyfter själva snöslungan lite grann. Ja. Man kan ju justera hur långt han ska gå ner. Och nu kanske jag justerar han lite för långt ner, känns det som. Så han får kämpa. Det är ju världens grop där nu. Ja. Ja. Och sen är det, han kan ju gå i ganska djup snö så länge han har snöslungan igång. Och normalt sett så finns det ett säkerhetssystem som säger när det är människor närmare än 5 meter ifrån slungan så slår han av sig. Det är de här borta. Ja, det kan jag. Ja, gör det. Och det är ganska otroligt vad jämnt och fint det blir när man går här bakanför. Ja. Ja. Ja, maskinen är nästan borta. Det är egentligen fantastiskt det här. Ja, den är fantastisk. Jag kan se hur han gör där borta, för jag har ju bara gjort vägen till komposten. Jag ser här. Otroligt fint. Känns det dumt att gå här nu? Ja, det förstör. Så nu går in där. Ja, nu ska vi se hur han gör när han vänder där. För jag har ju som vägen tar ju slut där. Ja, det var ju enkelt. Han vände helt enkelt. Och nu ser vi att nu är den ju, tar den i backen. Ja. Men det där gick ju hur fint som helst. Och det är det som är så smart när han känner att han... Då måste han ju justera, så att det är som inte, han är inte dum. Det är nästan så att han är smartare som snöslunga än gräsklippare. Nu har han ju sänkt ytterligare då. För att få bort ännu mer av snön. Och det är ju en dålig gräsmatta under. Ja. Det är som inte... Har man... Ja, så är det ju. Kunde du frysa till så blir det ju riktigt bra det där.
Så där, nu har vi gjort en trottoar. Kom, får ni se. Jag vet inte hur många, men det är bra. Och det här är kanske inte den tjockaste grejen. Och han kan ju så mata på rätt så mycket snö. Det är tjockare. Ja. Nej, men så att Jarmo tycker jag funkar jättebra som med snöslungemodulen. Det är, jag tycker det är helt fantastiskt med tanke på hur vägen vårarna är. Den är inte rak på något vis. Det är grusväg. Det är gropar och allting sånt. Jag var helt säker på att det inte skulle funka nästan. Men ja, han matar ju på. Det kommer bara bli bättre och bättre ju mer. Och nu är det så att det finns ju länk och rabattkod i beskrivningen. Där, jag tror att de kör någon typ av kampanj nu på vinter. Med Jarmo, med snöslungemodul och allting. Och det jag rekommenderar, helt klart. Det är ju det som är kallast nu, det är att vara ute och filma när det är snö och kallt. Men nu är vi klara med det. Så att vi kanske kör någon mer film lite längre fram med Jarmo. Men ni får ha det så bra, så tummen upp och hypar och prenumerera naturligtvis. Så ska vi köra lite en giveaway lite längre fram i vår här. Det är bra. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då. Everything's free